Skallner var det inte lika kul. Ingen dusch i närheten och direkt iväg till nästa destination. Jag har liksom varit van och rest på så många ställen, så det är inga problem för mig att resa i Kina när man har varit i alla öststatsländer i 20-30 år. Då vet man vad man, att man klarar det mesta. Vi har gått en ganska tuff väg på, och varit ute och på små ställen och spela, så det är inga problem. I pingisagen har vi sett honom kunna koppla bort precis allting runt omkring. Han äger samma egenskap så fort han ska transporteras. Det är viktigt, speciellt när man reser mycket, att man kan slappna av, då, speciellt på de här långresor och sånt. Och om vi inte spelar kort eller gör något annat eller vad vi än gör på resorna, så sover vi ofta. Det är precis samma med alla inom landslaget. Alla sover så fort det är tid. Och det tror jag är viktigt då, för att orka med allting, att man klarar att sova både på flyg och i bilar och vad som helst. Ja, för mig är inga problem då. Man kan få problem med nacken bara om man sover lite på snedden. Your room name is 1808. It's glorious week. Thank you. Good one. Thank you. Best one. Yeah. This week, please. What number is it? 1801. 1801. Du har 1914. 1801? Ja. Tänker du någon gång på hur bra du har det? Ja, när man är i Kina så gör man det, om man ser hur de bor. Så förstår man att man inte ska behöva gnälla då, på en del ställen alltså. Vad tänkte du då? Ja, det finns några gator som man också blir som inte... Man skulle må kanske så bra av att bo i om man har bott bra. Så det... Nej, det... Ibland gnäller man lite. Gio var ständigt bevakad av en livvakt under resan. Det fanns ingen direkt hotbild, men trycket från alla människor kunde ha lett till panik. Och det skulle snart visa sig att livvakten behövdes. Gio anfördes inte alls av hans närvaro och gav honom direkt namnet Bamse. Ja, emellanåt, då behövs han på en varuhus och sånt, kan han behövas ibland. Han är rätt skön Bamse också, han är ganska avslappnad typ. Så han är nästa med sig, han håller humör uppe här. Han är stor för vad kines. Det är det vi gör. 我称玩的那个小瓦，小瓦他是比较坦诚，北欧人特有的性格。你去中国，就好的巴比亚吗？我自己认为，只要我参与的工作，我肯定能会做好，所以说我认为也是最好的。 I nordöstra Kina, i Shenyang, får Bamse så bevisat sin klass. Så när Gio besöker ett varuhus är det med fara för liv och lem. Till slut blir trycket för stort och vi måste fly ut genom källaren. Hur jag kan hålla masken överhuvudtaget med allt det här. Dam. Vilken hysteri. Ja, vi får VM i mjuk när man kör upp morgonjag. Liksom på utanför hotellet, när någon hänger armarna när man springer. Det är inte jävligt. Känner du dig som en hjälte i Kina? Ja, ingen hjälte känner man inte som, men jag tror det är otrolig skillnad då mot vad jag kommer på, så liksom om jag åker till Europa någonstans eller i Sverige. Det är liksom, det är så mycket större då. Det är liksom tv-grejer på varje ställe man är. Det går inte att gå speciellt mycket någonstans. Så. Liksom man får vara inne hela tiden på hotell och sånt för att hålla sig undan.
men ingen hjälte tror jag inte. De hade nog sett att någon kines hade vunnit än att jag vann. För Gio så var det som några dagar på jobbet på Kina-kontoret. För Åke Persson från Kalmar bordtennisklubb som fanns med på hela resan så blev det ett minne för livet. Ja, jag måste säga det är särskilt det vi har fått uppleva idag. Det var något helt fantastiskt. Det hade jag nog inte kunnat föreställa mig. Jag hade kunnat tro att det var stort, va? Men att det skulle vara så stort, det hade jag nog inte kunnat föreställa mig. Men du blev rädd? Ja, jag blev verkligen rädd, det måste jag säga. Det blir man om man nästan blir nedsprungen. Va? Så att, det var tufft. Kina har tagit emot Jan-Ove Wallner av hela sitt hjärta. Men nu vill inte kineserna ha fler utlänningar som vinner i deras egen sport. 1,3 miljarder människor. De har nu tagit sats för att återerövra kejsartiteln. Man ska komma ihåg en sak. Kina har under världshistoriens gång alltid normalt sett varit världens rikaste land. Sen har det varit några små nedgångsperioder under hela den här långa historien. En av de nedgångsperioderna har varit på ungefär 200 år. Från 1700-talet när Kina var världens största exportör av lyxprodukter och till idag när det är på väg upp igen. Den perioden har varit en tillfällig sjukdom så att säga. Nu är Kina på väg att hämta sig och då tar de tillbaks sin rättmätiga och sin traditionella plats i världssamfundet. Världens största supermakt. Den första uppgiften blir nu att försöka detronisera den svenske Wallner. Så det Gio har gjort är det ni nu har sett. Unikt, fantastiskt och faktiskt fullständigt omöjligt.